Programmet presenteras av Strandbergs buss, 2-in-1, Kontorsleverantören, FUAB, IT-majoren, Nordic Choice Hotel, Falkenbergs Sparbank, Roys Fönsterputs och Städ, Svenssons Fritidsmöbler och Intersport. Ja, vi har kommit till tvillingarna, Emil och Erik. Vi ska gå lite runt här och de håller på att gå runt och städa och köra runt här nu. Så vem är Emil och Erik här? Jag är Erik. Och jag är Emil. Ja, och ni håller på att städa lite. Vi sitter i deras kök här. Och de håller på att dona lite. Vad tycker du ska han göra för det? Nej, kan han göra som vanligt här nu? Ja, du är med. Gör det noga. Ja, fast du brukar ju dammsuga och sköta golvet. Ja, men du tar dammningen. Så ja. Glöm inte det hörnet där, det är också en. Nej, jag vet. Här får du köra lite, Erik. Ja, jag håller på här. Ja. Den här är riktigt också. Här bor vi. Ska vi visa vad vi har i kylen? Ja, kolla lite här. Här finns det grejer. Oj. Här var det en smörgåstårta. Mm, det gillar du va? Vem fyller år här då? Nej, den fick jag igår. Av Inkas jobb? Nej, det var morsan. Nej. Ja, taco. Ja, sen har vi Ekans paradrätt här. Kyckling. Det heter jag. Bland annat. Kycklingklubbe och kycklingvingar. Och så köttbullar och klippotatis i ugn. Och här är Emils favoritdressing och sås. Han tar det till allting. Makaronen. Ja, bland annat. Jaha. Är det här? Är det ingen häxa som bor här? Lök, eller vad är det? Häxa, det är ju vampyrer. Ja. Vampyrer, ja. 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 Alltså, vi har inte så mycket. Det är inte så välfyllt just nu. Det är lite halvkeligt. Här har vi någonting. En bilnyckel. Vem är som kör den här? Det är jag. Det är dig. Vi. Det är två. Men mest Emil, för han har längst jobbet, så han får åka bilen. Han hämtar dig? Ja, ibland. Ibland får jag cykla. Ja, det är inte så roligt. Så är det. Det är bara att ta det. Du brukar komma hem och vara lite grinig ibland. Du brukar det ju. Nej. Ganska ofta. Vi ska ha frågestund här och lära känna Emil och Erik. Jag kommer komma med ett par påståenden här. Eller frågor, så kan jag komma med lite följdfrågor. Vem är morgontröttast? Ni stämmer överens. Vem lagar godast mat? Emil. Sa Ekan också? Ja. Ja, tack. Det trodde jag inte du skulle vänna. Okay. Vad brukar han bjuda på för gott? Nej, han brukar inte bjuda på någonting. Nej. Ja. Vem föddes först? Erik. Vem klär sig bäst? Ekan är jag. Väldigt överens här. På alla frågor. Alltså? Ja. Vem är bäst i hockey? Har du tillägga Emil? Har du sett brorsan spela hockey? Nej, jag smittar inte. Vi kan gå vidare nu. Vem är en kissekatt? Erik. Vem har bäst i skolan? Erik också. Vem fick körkort först? Emil. Vem är snyggast? Erik. Ja, tack. Har du något av... Nej, det bara är så. Ekan. Vad är det som gör dig genuin såhär? Nej, jag vet inte. Det är väl bättre gener. Bättre gener? Ja, du kommer bli farsan sen, så det är ju gott. Jaha. Vem är mest olik den andra? Kan ni utveckla båda två?
Nej, men i och med att vi är bara två stycken, så då är vi med olika. Då är vi lika olika ju. Ja. Ja. Det var jättebra svar. Ja. Är du färdig? Jag tar dem. Ja, det är färdig. Vi kan lägga ner dem. Då ska vi ha... Har vi... Går vi över till de här direkt här sen. Här brukar vi ligga och gosa lite. Ja. Spela lite FIFA och sånt. Vad är Ekans hör? Det. Oftast där. Ja. Faktiskt. Och så sitter Emil på den. Mm. Eller sitter du där? Nej, jag ligger där. Ja. Varför går jag runt med denna? För jag måste ha den längre. Ja. Den här då? Ja, den är min. Din? Mm. Får man höra en date kanske? Nej, jag är inte... Någon liksom... Något någon kan du köra? Jag kan trulla upp. Ja. Jag kan inte spela så bra. Nej. Det är inte stämt eller? Nej. Oasis kanske? Kör vi det? Nej, den låter skit. Så ja, men det var okej. Okay. Om vi går in till vänster, vem ser det där då? Mitt rum då. Ja. Här sover jag. Här är det svart. Ja, jag har bara en lampa. Ja, vi får fixa en ny belysning här, Ekan. Ja, vi ska göra det. Affe ska ju fixa skarvslar så vi kan hänga upp en lampa. Vi kan säga att Affe är era vaktmästare. Ja, det är det. Ja. Det är inte mycket han fixar. Nej, sköter han sig. Det är en lite lat igen, men... Ja. Han säger att han ska fixa mycket, men sen så bygger han upp det, så gör han ingenting typ. Vad brukar han på sig? Ja, jag vet fan, lite olika grejer. En svart jävla sliten jacka och handbyxor och... Ja, och vad är det här, Ekan? Det är min data... Har du lite bättre lys? Eller ja, är det lite mer ljusare tapeter kanske? Ja, det också. Sen har jag en liten lampa här. Det är lite mindre som du ser med. Ja. Sen hittar vi en ja, liten... Vad har du hittat där för något? Hittar vi en liten artikel här. Safe krossade Påarp. Ekan, du satt kanske på kullen här med och kollade. Mm. Vad blev slutresultatet? Det var en bra match. Vad fan står det? 6-1. Ja, 6-1. En viss Emil gjorde mål här. Och gör något lustigt. Vad är uppringelsen till det här? Det är du som fixar den här målgasten. Vi snackade om på träningen innan att du sprang som en liten dinosaur. Ja, här... Så då var jag att jag skulle göra den. Ja. Och här står det... Vad står det här? Han är ju kastad. Trandans. Han trodde det var en trandans. Helt fel. Jag fattar att han fick det till en trana. Jag vet inte fan. Du ser, man ser att det är en dinosaur. Ser man inte det eller? Jo. Det var ju uppenbart det var en dinosaur. Ja, exakt. Och här har vi den andra mittfältaren. Mm. Han ser på träningsvägen nu i 3 månader. Mm. Staffsinge presenterar Frågesport med Christian Persson. Nu är jag kommit till frågesporten. Den som vet svaret blåser i pipan, så är det den som blåser först som får svara. Första frågan: vilket år föddes Sven-Åke? 1 000 miljarder år. Yes. Korrekt. Vad är motsatsen till centralisering? Kan du upprepa frågan? Vad är motsatsen till centralisering? Pass. Gissa på något då. Frukt. Decentralisering. Oh. Vilken kung höll det berömda borgagårdstalet? Sune. Gustav den 10:e. Ja! Vad? Så jävla tur! Rätt igen! Vad sålde man i Dreyfus-affären? Va? Vadå? Säg det till. Vad sålde man i Dreyfus-affären? Yes. Kanske... bakverk? Jag har inte rätt. Ja, vad gör man om man vill chansa? Nu kommer svaret. Det var båda som hade fel här. Det var ingen butik utan en politisk affär. Just det, ja. Oh. Vi går vidare. Lite... Men jag blir där förresten. Det gör du.
Hur många av varje djurart tog Moses med sig i arken? Två. Ett. Fel. Han tog inte med sig någon, för det var Noark som tog med sig djuret. Aj, vilken jävla buggfråga. Vad blir det om man blandar divätoxid med natriumklorid? Kenta Karlsson. Bang, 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 bang. Det var suveränt rätt. Gött. Bra. Kassa frågor. Ekan. Fan vad gött. Samla ihop tre. Ja, men bra gjort. Kom en tionde där. Betyder att den smartaste tvillingen här är Ekan. Ja. Ska vi där med? Frågesport med Christian Persson. Jag brukar stå på morgonen och borsta tänderna och fixa i ordning oss. Ja, är det samtidigt eller är det, har ni kommit så nära nu? Nej, det är Ekan kan duscha och du kan vara på toan. Nej, Ekan går in här först och jag sitter sen. Ja, vi brukar se till så att vi är varannan gång. Varannan gång. Eller, inte samtidigt. Nej, precis. Nej. Vad pluggade ni för någonting då? Vad pluggade? Samhällsekonomi. Samhällsekonomi? Ja. Båda två i samma klass? Det har gått samma klass alltid. Ja. Nej, faktiskt inte. Nej, just det, ja. Mellan och 3 och 5 så gjorde vi inte det. Inte 3 den hemma. Det är 3 den hemma. Gick du A och han B? Ja. Precis. Det var svårt fast. Ja, det var några hemska år där. Ja, då var man vilsen. Ja. Man visste inte vad man skulle göra då, Ekan. Nej. Har ni haft något så här så att ni i någon ålder här, ni hade samma kläder på er? Ja, det hade vi alltid när vi var små. Men det var inte ni som bestämde det. Nej. Vad är det så kul? Jag vet inte. Är det Ekan? Ja, det är Ekan. Vem är det då? Det är jag, det är väl. Nu är han igen, Ekan. Jaha, vad är det här? 96? Hur gammal var du då? Vad fan var vi då? Då var ju bara 9 år. Eller? Var är vi någonstans? På Frimurarplanen. Ja. Men, ja. Det är massa kort här. Det är den berömda 87-kulmen. Klas, Bertil Claesson. Ja. En legend. Tränarlegend. Gedigen hockey för sig. Ja. Sven-Åge. Där har vi Sven-Åge. Det är seriesegern. Har han precis jobbat på fotbollsplanen, eller? Nej. Jag har gått och trampat i torve säkert. Jag trodde det var en overall, men det var det inte. Nej, overall? Han ser ung ut där, farsan. Upp! Gustav. Vem ser den? Våran gamla katt. En gång Ekan gillade katten jättemycket, men den var taskig mot dig. Den var taskig. Som fan, Bisa ville gulla, ja. Men den bara... Man fick inte tiden. Nej. En gång Ekan låg han skulle sova, låg han så här på magen som jag gjorde innan. Så låg han så ner med armen, så kom Gustav och så här strök sig lite. Så Ekan bara, kan jag klappa den lite? Och så låg Ekan utan täcke på ryggen, så Gustav bara hoppade upp ryggen bara... Ställde sig bara riva och öppna ryggen. Det var riktigt hemskt. Gustav är jag. Med keps. Ja. Då ska jag tacka för mig. Ja. Tack. Tack för idag. Tack så mycket. Vi hörs. Det gör vi. Vad ska ni göra nu, Ekan? Nej! Vi ska kolla på fotboll. Fotboll. Vad ska ni göra? Jag ska hämta katten. Ja, hälsa så gott. Hej. Hej. Hej, hej, hej. Det här var ju kul i dubbel bemärkelse att träffa Emil och Erik och se hur det bor. Och en taskig katt har de haft en gång i tiden också. Gustav tror han hette. Jaha, då ska vi se vart vindarna blåser nästa gång. Och se var vi hamnar då. Vem vet? Kanske hos dig. Hur ska jag se?
yeah, vad fan.